Hörrni, jag gjorde den här videon direkt efter. Men nu ska vi fortsätta reagera på Jesse och Jekko om sopor. Så ja. Klokugglan! Det är Klokugglan! De vet verkligen bäst. Det gör de ju. Killas en Rubiks kub är lätt som helst. Varmt välkomna till Berits inomhuscamping. Jesse och Jekos inomhuscamping. Ja, här kommer de förresten. Berit alltså. Och precis som vanligt så ser hon fram emot att få njuta av sitt morgonkaffe och andas in den... Men du vet ju vad som hände förra gången. Det var jättesurt, så varför fortsätter du att dricka kaffe? Friska doften av sopor. Vad är det här? Det är jättegott. Absolut inte som att det är typ bananskål i... Det här var ingen bra start på dagen för Berit. Det är nog lika bra att vi kilar vidare till nästa husvagn där familjen Bengtsson bor. Flickan heter Alfa och pojken Beta och gubben i kalsonger, ja, det är deras pappa. Pappa, byxorna! Oj. Och längst bort på campingen har vi dem. Just det, Jekko och Jesse. Ser du, han spottar till och med ut mat som man gör smart. Hej! Ja, även om det kan vara svårt att tro så vet de precis allt om allting. Trickshot 1.0. Titta, han håller till nu. Till och med på nästa. Vi vet bäst! Ja, det gör ni. Och för att ni där hemma ska få ta del av deras kunskaper så har Jekko och Jesse uppfunnit en frågemaskin. Och medan de väntar på att första frågan jättebra ska komma så passar de på att leka lite. Oj, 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 alltså. Titta. Titta på Santa. Kolla på honom. Nej! Vad går? En fråga! Ja! Vatten, butta, bollen. Den åker på drön. Den tar hissen. Det sprängs en fejkbomb. De gör experiment. Det är en kula som åker ner. Den puttar en jättestor ägg. Och med det, de är så smarta som har uppfyllt den här maskinen. Eller vi vet bäst. Hej, jag heter Elvira och jag är 7 år. Jag undrar, jag såg Jekko, var kommer soporna när man har slängt dem? Vilken bra fråga, Elvira. Nej, vad heter det? Nu vill vi höra, Jekko och Jesse, vart tar soporna vägen? Där soporna tar vägen. Enkel! Ja, det är så roligt! Jag tror nog hon menar vad som händer efter att soporna hamnat i sopbilen. Men nu vet man vad man menar. Hej då! Jekko och Jesse! Så där beter man sig väl inte mot barn? Säg förlåt nu! Förlåt nu! Men berätta nu då, vart tar soporna vägen? Precis. Alltså hörni, hon säger, säg förlåt nu. De säger, bokstavligen, säg förlåt nu. Enkelt! Stopp! Ja. Det är kanske bättre att jag hjälper till att förklara. Ja. Okej! Ja! Lastbilen. Jo, alltså det Jekko och Jesse försöker förklara är att det finns en dinosaurie inuti sopbilen. Jag har hört att det var en sopbil i sopbilen. Skräposaurier! Okej, skräposauriusen tuggar i sig allt som slängs i sopbilen. Och för att ingen ska råka bli uppäten så får den inte komma ut. Ja, det var bra. Så är det! Extrakt! Så du menar att det bor dinosaurier i sopbilen som äter upp soporna? Precis! Och jag vill bara säga att snart så kommer det komma en fejkjubil. Så himla dumt. Alla vet väl att det inte finns dinosaurier. Shh! Beta, det hade vi ingen aning om. Ni skulle inte vilja sticka iväg och ta kort på ett sånt där sopmonster. Ja men det skulle du. Det finns ju. Ja. Jekko och Jesse! Åh nej! Berit! Oj, Berit verkar inte vara särskilt glad. De vill ju bara leka lite. Undrar vad det är som har gjort henne på så dåligt humör.
Vet någon av er varför det regnade sopor över min tomt i morse? Nej. Jekko och Jessie sa såklart som det var. De hade haft fullt upp med att leka hela morgonen och absolut inte haft tid till några dumheter. Nej. Ja. De har ju bara lite. Nu ska jag till frissan. När jag kommer tillbaka ska jag sopa en på min topp borta. Men alltså, jag sa inte till Berit, jag sa till Jekko och Jesse att de ska lycka till banan. Jaha, hur ska ni göra nu då? Svara på Elviras fråga eller fixa bort soporna från Berits tomt? Okej, hörni, jag vet ju vad som hände i förra avsnittet. Så det var allt för den här videon, för att det kommer inte vara mer roligt. Vi ses i nästa, men jag vill bara säga att snart, någon gång på sommarlovet, så kommer det komma en facebook-bild. Hej då! Hej då! Vänta lite, hej då!